Hej allesammans och välkomna till en ny vlogg. Lite traumatisk morgon. Mitt liv är lite traumatiskt överlag. När ni ser den här vloggen, då har jag och Fredrik lämnat Göteborg för att vi är på väg till Zanzibar. Och om ni inte har hört mig prata om det tidigare, vilket ni kanske inte har för ni är många nya här på min kanal, så åker vi till Zanzibar snart. Och jag kommer vlogga där borta. Jag kommer inte jobba, jag kommer inte vara här, men jag kommer vlogga och när jag kommer hem kommer jag redigera dem och ni kommer få ta del av vår resa. Och det betyder att jag försöker jobba som en mother chucker för att ni ska få lite content när jag är borta. Så jag jobbar dubbelt just nu, som att jag inte jobbar ganska mycket från början. Det här är min lilla vovve, han är jättetrött och han är lite sur för att så här ser det ut utanför våra fönster. Vi ska se ifall den här kommer slå om. Det är snö, oh my god. Årets, ja, puss på dig med. Årets första snö har kommit. Och det är ju inte Harleys favoritsäsong, om vi säger så. Han skulle mycket hellre följa med till Zanzibar. Så, ni ska få följa med. Mitt hem ser ut som skit. Jag har jättemycket att göra. Men jag lovade mig själv i helgen typ att jag skulle fokusera på vloggen, städa, kanske tvätta om jag hinner. Min syster och systerdotter, kanske min pappa, de kommer förhoppningsvis imorgon, och så vi kan göra någonting och ses innan vi åker. Vi får se. Men nu börjar vi den här dagen, hörni. Men innan vi börjar våran dag överhuvudtaget, jag och vovven, det är jättestökigt här inne, ni ska snart få se mig städare, så vill jag berätta att den här vloggen är i reklamsamarbete tillsammans med Itchy. Itchy är, jag har pratat om det flera gånger, kommer säkert prata om det igen, det är ett nytt svenskt märke som har tagit fram superhärliga kroppskrämer för eksem, psoriasis, alla typer av hudbesvär, torrhet. Och de här har ju räddat mig. Det är ingen nyhet att jag har mycket eksem. Jag behöver behandla med allt möjligt och jag har mycket favoriter, ni vet. Kroppstvättar i form av oljor och sånt som hjälper mig jättemycket. Men de här har verkligen hjälpt mig otroligt mycket. Och det här blir som en liten follow-up, för att jag gjorde ett reklamsamarbete tillsammans med Itchy på kanalen tidigare i höstas. Och nu blir det som en liten follow-up idag. Så jag kommer definitivt att prata mer om de här under dagen idag. Men jag lämnar en kod, all information om Itchy och allting nedanför vloggen, om ni är sugna på att läsa mer. Och sen så kommer jag såklart prata om dem idag. Men de är helt fantastiska och jag är så imponerad. Jag ska se om jag kan byta hand med lilla kameran utan att förstöra allting. Men alltså jag har, enda stället numera som jag har uppkliade eksem är på min arm. De här ser ni ganska ofta tror jag i mina videor och så. För att jag har inte längre, de här måste vi också göra någonting åt. Oh my god. De här naglarna har ju inte längre några byggda naglar på sig. Och det betyder att de är väldigt vassa. Och då kliar jag upp de här på armarna. Det enda stället på hela min kropp där jag just nu har aktiva eksem, förutom mina ansiktseksem som alltid är igång. Men så här års, speciellt nu när första vintern liksom kommer och snön kommer och så, så brukar jag vara täckt från topp till tå. I alla veck, alltså armveck, knäveck, på ryggen, i svanken, uppe vid, du vet typ där behån sitter, under tuttarna, på tuttarna, fötterna, anklarna. Jag brukar vara täckt av eksem. Jag har inte så mycket som en hiva. Och givetvis, eksem går upp och ner. Det gör det alltid, har gjort hela mitt liv. Men så här års brukar jag alltid ha eksem överallt. Och jag har nästan ingenting. Och det, jag måste ge den credden till Itchy. Såklart att jag använder som sagt andra saker som hjälper mina eksem. Som sagt, som duscholjor och sådär. Men det gör jag alltid. Det här är det enda nya i min rutin sedan många år. Och den är, it is magical. Alltså jag älskar den så mycket. Men vi ska prata mer om det idag. Nu ska jag smörja mig. Sen så, när jag kommer, jag ska duscha senare. Men nu ska jag smörja mig. Och så ska jag ta ut vovven. Jag gick tillbaka hit för att det var så lätt att ställa kameran här. Men jag älskar Itchys krämer på alla sätt och vis. Och konsistensen är väldigt härlig. Här kommer en dundrande hund. Hello little kitty cat. Sedan vi såg sist, så vi köpte en ny soffa. Jag ska visa den sen. Jag ska visa er hur allting ser ut. Men det är just nu som sagt kaos i det här hemmet. För att jag har alltså jobbat. Gud, alltså. Jag vet inte. Den här hösten. Ni vet hur det har varit med kalendrarna. Tror inte jag behöver förklara att jag har jobbat väldigt många timmar. Och nu vill jag bara. Jag vet att jag kan åka på semester. Och ni dör inte att inte få content. Men jag vill så gärna att ni i alla fall ska få YouTube-videor när jag är borta. Och jag lägger ut. Mitt ordinarie schema är ju
3 gånger i veckan. Och jag vill kunna göra det även när jag är borta. Och det betyder att jag måste ju förinspela och göra, lägga allting, schemalägga och så, när jag är hemma, alltså nu innan vi åker. Jag har faktiskt också redan varit ute idag, för att när jag skulle starta vloggkameran för en stund sedan, en timme eller så, då funkar inte mitt minneskort. Så jag har redan varit på gallerian, jag bor ju vid Mölndals galleria, och köpt det här från Sandisk, ett nytt minneskort. Så det var ju nice. Nu ska Harley gå ut vare sig han vill det eller inte. Och kolla vad som kom här i morse. Det här ska vi öppna sen. Det här är typ 9 par sandaler till mig och Fredrik till Zanzibar. För att jag insåg att vi har inga bra vandringssandaler. Det här är min återvinning. Det ska jag också gå bort med sen. Åh, gud, hur det ser ut här. Om någon någonsin tvivlar på hur Harley känner för snön, så är det så här han känner. Kom nu. Du måste liksom kissa. Du kan inte kissa igen i maj. Det är faktiskt ganska mycket snö ute. Men ja. Kom igen. Jag har fått någonting i ögat, så jag har suttit här och petat mig själv i ögat en stund. I don't know what it is. Jag, som ni såg, så var inte snö Harleys favorit i hela världen. Och det är ju liksom som det är. Vad ska jag göra? Vi har ju haft, Harley fyller ju 6 i februari. Vi har haft honom i 5 år. Shit, vi har haft honom i 5 år. Och han har aldrig velat gå ut där det regnar eller snöar. Men det är ju bara att gå ut ändå. Hur sur han än är, så är det bara att typ tvinga. För att han måste ju göra sina behov liksom. Vad ska jag göra? Nu ska jag städa. Jag ska alldeles strax visa er min katastrofala lägenhet. Jag är inte den som är den alltså. Här, we are keeping it real. Jag är en stökig person. Men jag är i regel inte så här stökig. Det är grejer överallt. Jag tänkte bara visa det här först. Wow! Det här är knappt vad ni kan tro det själva. Det här är en kamera. När jag vloggar nästa gång, när vi är i Zanzibar, så kommer vi använda den här mycket. Det här är laddningscaset, tänk typ som en AirPod. Och här i sitter hela kameran. Vi ser här. Det här är alltså hela kameran. Det här är en Insta, nu ska vi se vad det står på den. En Insta 360 Go 2 har vi köpt. Den här är vattentät. Och vi kan filma typ lite, ja men du vet så. Tanken är att Fredrik ska få ha ansvar för den här när vi är i Zanzibar. Så att vi kan, ja men du vet, gången när jag inte alltid vill filma och sånt, för att jag är på semester liksom. Och när vi gör saker och aktiviteter där den vanliga vloggkameran som jag har med mig inte alltid är så smidig. Det är som ett case då där man kan för det första sätta den i då. Det är en avtryckare i den. Och den är inte laddad nu, så det är därför inte nothing happens. En avtryckare. Sedan var det en typ ett stativ med, förstår du, som man kan sätta eller hänga på saker. Beroende på hur, hur man vill ha det då. Ska vi se här så att jag inte bryter av något. Sen är det en sån här liten, nu ska vi se här, platta. Nu ska vi se, jag måste ta ut kameran igen. Så man kan sätta, om jag har den här på insidan då, på en tröja. Nu har jag en tjock tröja på mig. Jo, det gick ändå. Så kan kameran sitta fast om man gör saker. Så sitter den på en. Svin nice. Nu ska vi se här. Bra. Men den är i alla fall lite stöttålig, vattenresistent, 4K, så det är bra liksom kvalle. Laddar den givetvis, och sen är det som en, gud vad är det här? Jag antar att det är en sån man kan klippa fast på något sätt. Eller vad är det här? Ja, det är något typ att ha ställt till i alla fall. Det är Fredrik som har lärt sig hur man använder den här. Jag ska lära mig lite framåt slutet av veckan också, så att jag givetvis kan det. Här istället också så är det som man kan, jag kommer ju ha mitt min gorillapodden är här, jag kan ju plocka fram den. Så här så kommer jag att kunna skruva på den här till exempel då. Så att den här kan stå och filma saker. Om jag vill det. Så typ det kommer jag ha, det är jag avstaggat på. Jag tror att det kommer ge mycket rolig spice till vloggarna i Zanzibar. Men vi får väl se vad det blir utav det helt enkelt. Men jag är så taggad på den, jag satt och googlade lite. Nu ska jag visa er mitt hem. Åh, poj poj. Okej, julklappar. Det här är allt som är kvar från adventskalendrarna. De ska min mamma ha. För att hon ska skänka dem. Hon jobbar typ med en behövande grej. Skitsamma, doesn't matter. Det ska mamma ha, julklappar, skräp. Paketet som kom. Hallig min hund. Här är saker som ska filmas innan jag åker. Där är saker som jag fick igår som också ska filmas innan jag åker. Inte så farligt här. Åh herregud.
grejer överallt. Vinflaskan från igår. Jag drack bara ett glas vin, men ändå. Skräp, grejer. Sminkbordet ska vi inte ens prata om. Det står kartonger längs grejer. Det är saker överallt. Det är kläder på hela golvet i sovrummet. Sängen måste bäddas om. Alltså, toan är inte så kaos. Här står återvinning och lite grejer typ som min syster ska ha och så. De kommer ju helgen. Här är mitt kök. Oh my god, it is disturbing. Jag tvättade penslar igår kväll. Här står lite till en video som jag ska spela in på måndag, tror jag. Och det här är min systers julklapp. Hoppas inte hon tittar på det här. Jag har tvättat penslar. Och så att, ja. Jag kan ju inte svara för hur ni är som personer. Men när jag är i en stressig period och har jobbat så otroligt mycket som jag gör just nu. Jag kunde bry mig mindre att städa. Ärligt talat. Men nu, idag ska jag städa. För att tanken är... tanken är att jag i helgen nu då ska vlogga, komma i fatt med typ pappersarbete och allt sånt där som måste göras innan jag åker utomlands. Och sen städa i helgen då givetvis. Sen på måndag, och sen träffa min familj imorgon. Måndag, tisdag, jobba. Onsdag börja, eller tisdag kväll eller onsdag, plocka fram, alltså resväskorna är redan framme, vi har dem redan liksom tagit ner dem till lägenheten från förrådet, men lägga fram dem och börja småpacka liksom. Här inne är det liksom, sängen är helt skev liksom, här är en hel hög med kläder, vem är det här? Men det är i alla fall en resväska, oj, där är jag, en står här bakom spegeln och en är här borta. Så vi får väl se lite vad det blir utav att de här skulle Fredrik ha tagit med sig till jobbet och tvättat ju. Jävla idiot. Nu kommer han skitsur för att han inte har pikétröja med sig till England. So stupid. Och där har Harley tagit min plats. Så fort jag har rest mig så sitter Harley alltid på min kontorstol. Så det här ska jag ta tag i nu. Jag ska också hämta paket, jag ska öppna det här paketet och allting. Men jag börjar bara städa nu, tror jag. För att jag ska få en, alltså jag vet inte ens var jag ska börja liksom. Frågan är om jag ska bara plocka in all disk först och ställa mig och diska först. Det är så jävla tråkigt. Men bara, du vet, sätta på en film och bara, you know. Jag tror kanske att jag gör så faktiskt. Okej, jag har diskat allt nu och nu, sen glömde jag bort att jag vloggade lite. För jag började plocka i ordning här. Det här är en, ja det är en hund som bubblar. Det här är en sån här jättestor påse från Gekos Ullared. Och här är, jag har ju två systrar som har barn. Eller jag har två systrar, punkt, men båda har barn. Och de som är på den här delen utav Sverige, de träffar jag sista gången innan jul imorgon. Kan du sluta muppla lite, tack? Det är ingen som försöker komma in till oss. Och det betyder att de ska få ta med julklapparna. Och jag är så jävla ful, jag tänker inte ens slå in dem. Det kan hennes mamma göra. För det hinner inte. Jag har en sån här jättestor surprise-låda. Jag har lite smink till några utav Malins kompisar. Malin har ju då fått allt det här Olaplex. Och så har jag köpt lite mer leksaker, typ såhär monster trucks och så. Så det ska jag ta med. Det får stå i den här Gekospåsen här. Och så när jag kommer på mer saker, för det är säkert mer saker i det här hemmet som de ska ha. Då vad är det du vill, älskling? Kan du förklara för kameran vad det är du vill? För att jag pratar här. Ja, men ursäkta mig. Vad är det för svans? Nu ramlar du ner det. Mamma är lite svettig. Då kan du pussa bort det, eller? Ja. Akta att du inte ramlar. Så, den ska jag låta stå här i ett hörn tills vi syns imorgon. What to do? Jag har börjat liksom att bara plocka från ytorna här nu. Så det blir bra. Zalandon är ingen panik med. Den kanske jag inte öppnar förrän imorgon. Jag får se. För att... det är lite utav Fredriks skor där inne också. Och han ska ju testa dem när han kommer hem. Så jag ser ju om de är... alltså Fredrik har en storlek större än mig bara. Så att jag kan ju se om de kommer vara ungefär bra. I alla skit, då skickar jag bara tillbaka det. Så kanske jag hinner beställa någonting mer till honom. Men jag hoppas att några av dem jag beställer till honom är bra. Men det ska jag snart visa. Men jag fortsätter att plocka här. För fullt, jag vet inte riktigt. Ja, jag plockar liksom lite här och var. Så det är inte så lätt att filma, men... it is what it is, eller hur, mammas lilla sötplutten?
Är du mamma lilla söt och blöt? What's up? Du har så stora öron. Vad har du gjort av öronen? Du luktar illa. Du har ätit mat. Hej på er. Jag startade en liten frågestund på min Instagram som jag har suttit nu en stund och brytt mig om. Det var ju Black Friday igår och då hjälpte jag svirmånga att välja bra beslut så att man tar liksom rätt beslut med pengarna. Det är inte heller helt lätt, hoppas att många köpte julklappar och så. Men nu tänkte jag att jag skulle sitta och svara på lite frågor. Jag har fått ganska många redan. Jag startade den precis. Nej, det är vad jag gör. Jag ska smörja mig lite mer med Itchy. Ska vi prata lite mer om Itchy kanske? Det som är bra med Itchy, det är alltså min största grej med Itchy som jag tycker är så överdrivet bäst, för det är det också som hjälper mina eksem allra bäst. Det är att den har någon typ av, alltså du har ju vad det heter, det är ju Itchy liksom. Det har någonting i sig som gör att eksem ganska omedelbart slutar att klia. Det står också på att det står anti-itch technology och jag är ju inte proffs på ingredienser liksom. Men jag gillar den här som är helt doftfri. Utöver det så är de ju veganska, hypoallergeniskt testade. Ta bort irritation, rödhet, kliet, allt är bra. Framtaget jättemycket för folk som har, alltså det är framtaget med folk som har psoriasis och det är testat ordentligt på atopiska eksem och så. Och ofta när jag sitter här, precis där jag sitter nu, alltså vid datorn, så kliar mina eksem något så dödens. Och det är ju otroligt provocerande, för det gör ju också att jag kliar på dem väldigt mycket när det, alltså jag kan inte låta bli. Och de går upp så himla mycket. Det är därför jag har liksom sår här, för att de här är så lättillgängliga. Jag märker liksom inte att jag har kliat upp dem förrän det rinner blod på armen. Men alla andra ställen på kroppen smörjer jag liksom hellre in då när de kliar. Och det har blivit så mycket bättre. Så att jag hoppas verkligen att ni kikar in på det. Och det jag vill också verkligen säga att man behöver inte ha eksem, psoriasis eller något annat hudåkomma för att tycka om den här. Utan det är bara en jättetrevlig återfuktande kräm också. Och nej men alltså det är bara, I love it. Jag älskar allting som har med den här att göra. Och det tycker jag bara är amazeballs. Det står att man ska använda dem upp till 2 gånger om dagen, eller minst 2 gånger idag. Om dagen, jag använder dem mer än 2 gånger om dagen. Varje gång det kliar, varje gång jag är torr. Sen gör jag ju inte det givetvis, som jag är iväg mycket och så. Men det är en helt fantastisk produkt. Och det är därför det är så kul att göra ett reklamsamarbete med någonting som man uppriktigt använder. Alltså jag använde ju Itchy innan jag gjorde ett reklamsamarbete med dem. Och ni är jättemånga som har börjat använda Itchy också och verkar jättenöjda. Så I'm very excited to speak about it. Jag kommer givetvis prata om det mer i den här vloggen. Men veganska, helt cruelty free. Jag har städat lite mer nu. Jag har plockat bort här från mitt bord och torkat av och så. Jag har sorterat upp mina högar med det som ska filmas nu i veckan. Ni ser att jag har plockat upp allting från golven här. Det ligger lite saker här i. Nu ska vi se. Åh, vill ni se den nya soffan? Nu har jag lagt lite saker där då. Jag ska snurra på er. Här ligger den söta hunden som alltid i huvudrollen. Här ligger lite smink som jag ska använda i veckan innan jag åker. Här har jag bara lagt upp lite mjukiskläder. Men jag har plockat upp allting här. Gjort i ordning den där. Så, där ligger Zalando-paketet. Ska vi kanske öppna det snart? Jag kan ju öppna det idag. Så kan vi testa dem imorgon kanske. Så Harley ligger här i sover. Här borta, ska jag klappa dig en gång. Öppna då, se som öppnar dig. Det här är en doft till hemmet, den är så himla fin. Jag har fått den ifrån en sida som heter, oj nu kommer jag inte ihåg, Gosa Home tror jag det är. Superfint. Så jag har ändå städat ganska mycket, plockat upp allting, plockade bort allting som var på den här vagnen. Nu har jag börjat lägga teknik och sånt som ska med till Zanzibar. För att jag ska börja samla allting som faktiskt ska med. Det är ju ganska mycket som ska med. Men jag ska inte börja packa än. Så mitt nästa snart är här nu. Nu ska vi se här om den kommer tillbaka i ljuset. Mitt nästa mål här är att börja plocka undan allting på sin plats. För att jag vill, och jag vet inte om det är realistiskt. Kanske har ni fått en del. Kanske får ni ingen alls. Kanske får ni en hel hög. Kanske får ni en vecka av det. Men jag vill gärna rensa ut mitt smink. Och jag tror att jag ska gå in och rensa ut. Alltså vi snackar typ allt. Men inte idag, tror jag. Jag får se vad jag får feeling för sen. Men jag har i alla fall plockat undan här. Och sen har jag ju då
Jag har faktiskt plockat undan här också. Borstarna torkar fortfarande på köksbordet, så de kan inte jag plocka undan än. Här har jag diskat allting. Jag ska tömma fritösen någon dag. Jag gör det nog inte idag för att jag behöver en speciell avfallsflaska till det. För att man ska ju inte hälla ut olja liksom i avloppet, utan det ska lämnas in på farligt avfall. Så jag har kommit långt ändå. Jag ska gå ut med återvinningen också. Jag håller på att fylla våran bil med återvinning. Så att när Fredrik kommer hem så ska vi åka och återvinna det direkt innan vi åker till Zanzibar. Hela vårt målet är att hela hemmet ska vara sparkling all day. Oh my god, för det första så var det här inte Zalando också. Det här är min P. Louise kalender. Eller? Det står ju Black Friday. Master the ways of your own life. Open me here. There's no going back. Men det ska ju vara en julkalender, eller? Jag har i alla fall köpt den här för att jag hade tänkt att ha den här i december. Nu öppnar den här. Nej, det gick inte. Men vi är ju borta typ hela december. P. Louise är ju det brittiska märket som jag tidigare, om ni har följt mig ett tag, annars så berättar jag nu för er som är nya. Det märket som jag har använt ögonskuggsbasen från i alla år. Oh my god! It's so cute! Baby, it's time to unlock the magic. All that glitters is gold. Nej. Gud, jag trodde allting var Zalando. Nu är jag orolig. Har jag verkligen fått allting i det där Zalando-paketet då? För det är inte så stort. Det är därför jag inte tänkte på det när den kom i morse. För att ja. Oj! Kolla! Jag kommer ju obviously inte öppna den här på min YouTube-kanal. För att jag är färdig med kalendern för i år. Den här kom alldeles för sent. Okej, det här kanske är typ det sämsta ljuset man kan ha. Jag tänkte inte ens på det. Åh. Ja, ni får sitta där i alla fall. Det första paret har jag beställt till Fredrik. Det är ett par Puma sandaler. Vad tycker du om dem? Har det godkänner. Det är i alla fall ett par Puma sandaler. Notera dock att jag inte ens med den. Jag har så stora fötter. Så mycket av de här hade kanske jag också kunnat ha. Nu ska vi se. Det här är till mig. Tänkte jag, de här kommer jag aldrig kunna ha, ser jag nu, det är en hård kant. Det här är Vagabond. Jag ska ju inte behålla alla de här skorna, såklart. Utan jag ska behålla en eller två par till mig själv och ett eller två par till Fredrik. Vagabond, jag testar inte de här nu, men jag kommer testa dem senare. Sedan har jag ett par, ett sån här Teva, är det här? De är lite mer, vad ska man säga, cargo. Ja, de var väl fina. Jag har inte köpt så spaciga liksom. De här tror jag är lite mer spaciga. Vad säger du, Ali? Yeah. De här är lite mer spacialicious. Färgglada. Jag tänkte att jag i alla fall skulle testa. De här ser lite mer jävla ut än de andra. Jag får testa. De här ser ganska bra i storleken ut också. Jag har väldigt breda fötter och väldigt ska man säga? Jag har väldigt breda fötter och väldigt keps till Fredrik. Den här ska vi ha kvar. Breda fötter och högt fotvalv. Så att jag har väldigt stora fötter. Fredrik fick en styck keps. Jag ska också ha någon typ av huvudbonad, men jag har några olika. Den här är typ lite mer i vattenavstötande material. Quick drying stod det. Jag tänker vi ska ju ändå på en sola och bada semester liksom. Så oj, ursäkta mig. Han satte lite i halsen. Ska du komma? Kom nu. Oj, oj. Sen köpte jag faktiskt mig en baddräkt. Mest för att den var billig. Jag behöver egentligen ingen baddräkt för jag har köpt bikinis. Men jag tänkte att det kanske kunde vara käckt med en baddräkt också. Och det här är som en baddräkt med lite ja, vet fan om ni kommer se ett dritt. Men ja. Det är, om den är bra så kommer ni få se den i vloggarna. Jag ska ju vlogga på Zanzibar som sagt. Vi får se, den ska jag testa senare, men absolut inte innan jag har duschat. För att jag är en, låt oss säga att jag är glad över att ni inte känner doft på andra sidan skärmen. Because I smell. Sen har jag två stycken eko sandaler. Och de här har jag, oj, köpte jag vita. Det är väldigt inte mig.
Hur går det för dig? Har du satt i halsen eller? Det här är väldigt inte mig, men jag köpte tydligen ett par vita. Jag tror att det var de enda som fanns i min storlek i den här modellen. Men de här är eko, som sagt. Eller eko. Ja, tanken är att jag ska kunna gå lite längre i de här. Det behöver inte vara de snyggaste. De behöver kanske inte vara jättefula heller, men jag ska ju kunna gå i dem långt. Och sen de sista är, oj. Wow, de här såg inte heller ut alls som jag trodde. De här köpte jag nog till Fredrik. Det är därför jag inte känner igen dem. Det här är Fredriks andra par. Men jag har beställt tre par till Fredrik, så då kom inte allting i den här lådan. Alla mina kom. Och två utav Fredrik, för jag beställde tre. Den här har jag glömt bort att jag beställde. Det här är i alla fall en lite mer ankelstödande fot, för det behöver Fredrik. Så det är de som jag har köpt. Vi får se vilka det blir senare, helt enkelt. Okej, nu har jag öppnat hela adventskalendern. Så om ni inte vill se innehållet, spola framåt bara någon minut liksom, så ska ni få se innehållet nu. Oh my god, det här är den bästa kalendern. Nu ångrar jag typ att jag inte öppnade den på video. Okej, alltså det här är insane. Det här var en ganska dyr kalender. Jag kommer inte ens ihåg riktigt nu, men typ 2 500 kanske. Här är fransar. Nu ska vi se. Där är en on your face skincare brush. En cleanser. En cleansing cloth. 4 stycken full size läpppennor. Det här är deras lip paints typ. Eye toning. Eye base, babe. Under eye base, okej. Palett, jag ska visa innehåll på paletterna sen. Lite av deras olika paints. Alla deras ögonbrynpennor. Bryngelé. Palett. 2 stycken lipgloss i full storlek. 4 stycken ögonpigment. 4 stycken ögonbase. 3 penslar. En ögonskuggspalett. Det här vet inte jag riktigt vad det är. Jag ska öppna den här och kolla. Vi ska se om jag kan få lite fokus på den. Det är en Carve Your Own Destiny Cut Crease Remover. Jag antar att det är för att ta bort typ som vaselin på ögonen. Vi får se. Mer ögonskuggs... vad heter det? Pigment och en jättesöt kit med lip scrub och lip balm. Alltså, sickening. Kommer behålla allt. Alltså, jag är så taggad på att testa det här. Här är paletterna. Den här är ju en dröm, alltså. Superfina paletter. Och den här brynpaletten har, ser ni, den har lampor i sig. Jättefin. Alltså gud, vilken bra kalender. Wow, jag trodde inte jag skulle öppna kalendrar idag. Nu kommer jag precis in med Woven, han står här. Vi har varit ute och kissat lite, promenerat lite. Det är ganska fint väder ute nu. Men det är kallt. Ni hör ju på mig. Men nu ska jag åka och hämta ut ett paket och hämta någonting att äta. Klockan är 15 och någonting nu och jag har inte ätit något idag än. Stress. Så jag ska fixa det definitivt. Jag ska ta elskoten. Det går inte så jättemånga dagar till på grund av att det snart blir halt, men nu var det inte halt ute så jag ska ta det. Nu är jag hemma igen. Jag tog inte med er för det regnar ute nu. Hej liten! God morgon, har du sovit lite? Jag har varit och hämtat mat ifrån Bastard Burgers. Jag ska äta en liten Ayanapa hamburgare och lite fries. Men kolla vad jag hämtade ut. Får mamma visa halliten? Jag har inte hämtat ut halliten. Jag har hämtat en julkalender, men det är ingen vilken julkalender som helst, utan det är från, alltså det är distributören Lux, jag vet inte hur man säger det, Luxoro, som de har byggt ihop själva till mig. Alltså jag har fått den här av dem, här är några paket till vid sidan om. Och den här ska jag vet inte riktigt hur jag ska göra, vi är ju borta väldigt mycket utav december. Men de har bland annat ett av mina favoritmärken, Dermasutic. De har också Dr. Spiller, de har jättemycket. Det ska bli så kul, så jag tror att det kanske att vi måste öppna den här sen. För att jag öppnar ändå kalendrar tidigt. Eller hur, Alice? Vad tycker du om det? Nej. Okej, så tillåt mig att prassla. Först då så har jag köpt, den här ligger bara upp och ner, nästan öppen, nice. Jag köpte Bastard Burgers halloumi burgare. Sen beställde jag en liten OG Animal Fries. Jag dubbelkollade till och med på kvitto, men jag har fått en stor, så jag kommer att dö av mättnad. Oh my god, det är så länge sedan jag åt den här. Och de här är så stora. Det är alltså, egentligen är det bacon på också, men jag gillar inte det. Pommes, ost, sås, lök, jalapeno.
Och egentligen bacon då. Fy fanken vad gött den är. Låt mig äta i lugn och ro. När jag börjar titta på Game of Thrones igen. Ända nu sen vi skaffade HBO Max. Så det ska jag fortsätta titta på. Ett avsnitt eller två. Skål. Oh my god, jag åt så mycket. Jag åt ändå typ bara halva den där pommesgrejen. Men jag är så mätt nu. Alltså den är så himla fin. Adventskalendern. Här står lilla Itchy och gömmer sig bakom. Jag tittar också på Game of Thrones där. Men alltså det måste ju, jag är ju borta typ hela december. Det måste betyda att jag får öppna den eller? Tänk, idag är det 27 november när jag spelar in det här. Och jag får öppna två adventskalendrar på samma dag. Den här går alltså inte att köpa utan det här är någonting som de har gjort till mig bara. I'm so excited, jag ska öppna den. Nej men alltså det här är en så fin kalender. Alltså tack snälla. Alltså för det första så har jag fått jättemycket av mina favoritprodukter i resestorlekar. Hur jävla perfekt till resan. Alltså det är ju helt fantastiskt. Jag har fått min absoluta favorit turnover. Det är den bästa glycolic acid-produkten alltså. Sen är det ganska nytt för mig. Jag har fått flera stycken fullstorlekar från det här märket som heter, jag tänker inte ens försöka uttala det. Och det är så kul. Den här moisturizing masken ser så nice ut. Den här Dr. Spiller eye patches ser skitbra. Så I'm very excited. Alltså så tacksam. Alltså tänk om den här julkalendern hade fått kunnat få köpas liksom. Men de här är helt fantastiska. Alltså verkligen. Typ som, ska vi se om det blir någon fokus. Men K-Sutic och Sansutic. Så jävla bra hörni. Alltså vansinnigt bra. Okej, nu har jag suttit i datorn ganska länge. Svarat på massa kommentarer. Förberett morgondagens YouTube-video. I morgondagens YouTube-video så sminkar Linda Hallberg mig. Den videon ligger redan uppe givetvis. Eftersom den här vloggen inte kommer upp samma sekund som jag spelar innan liksom. Och det blir jättekul. Jag tittade precis igenom den och kollade så att allt såg bra ut. Och det gjorde det. Så att imorgon är det dags. Och det känns jätteroligt. Nu kliar jag mig som en tok här. Nu tror jag att jag har bestämt mig för någonting. Och det är nämligen, jag måste, jag kliar ihjäl mig nu på axeln bara för det. Ta lite av min itchy kräm bara för vi har pratat om det. Jag tar bara lite grann. Jag tar bara så att jag har lite här på axeln. Jag tror inte att det är eksem direkt. Jag tror bara att jag var klig. Men it works either way. Jag ska ju rensa då tänkte jag. Allt mitt smink. Och därför kommer jag bara lägga dem på rätt ställe. För jag kommer ändå plocka ut. Alltså jag tror att jag kommer plocka ut allting ur skåpen. Och rensa ut varje kategori liksom. Så jag behöver bara lägga dem på rätt ställe. Så att jag får bort allting från bordet. Så jag kan torka av allting och sånt. Och det blir också jättebra. För att jag skulle kunna börja packa. Eller snarare börja tänka på. Vad jag ska med ett Zanzibar. Det där är så svårt tycker jag. Åh, apropå Zanzibar, här är mitt vaccin. Det ska jag lägga fram, kommer jag på. Det är så svårt för att jag vet inte riktigt hur mycket smink jag kommer att använda. Alltså egentligen inte speciellt mycket. Men om jag får feeling så vill jag ju ändå ha med mig. Så jag vet inte riktigt hur jag ska göra. Den här ska jag också plocka fram. Den här har jag köpt nu på Black Friday faktiskt. Det är Paula's Choice SPF 50 till läpparna. Den ska jag också lägga fram. Det var de här då som vi pratade om. Jag och Fredrik, nu ska vi se så att det bara inte står några personnummer. Det gör det inte. Jag och Fredrik har ju vaccinerat oss. Alltså vi är ju redan covid-vaccinerade givetvis. Ända sedan så länge vi har fått det så är vi fullvaccinerade. Men för att få komma in i Tanzania eller i Zanzibar så är det egentligen två olika saker som man behöver tänka på. Det enda som är, nu ska vi se här, obligatoriskt. Det står inget personnummer här va? Nej, bara. Jag behöver inte visa Fredrik, det kanske inte han vill. Jag visar mitt eget. Det här är också ett vaccin, vad ska man säga? Vaccination certifikat kan man väl säga. Och det står fortfarande inget personligt så nej. Nej. Det här är i alla fall det som man måste ha för att resa in i Zanzibar eller Tanzania. Och det är gula febern. Det är liksom obligatoriskt. Och gula febern finns ju typ inte här. Eller gula febern finns typ inte där heller. Men man måste i alla fall vara det. De förklarade via googlat vad det är. Så gula febern har vi tagit. Sen har jag tagit en del saker till nu när vi ändå har vaccinerat oss då. Jag har tagit Twinrix, två doser. Det är alltså hepatit A och B. Sedan har jag också fyllt på mitt sånt här vad ska man säga, standardvaccin. Alltså kikhosta, stelkramp,
astma och sånt. Så jag är färdigvaccinerad nu, Fredrik är också det. Han ska ta ett vaccin som är typ i dryckesform för typ magsjuka tror jag det är. Jag är ju inte en resig person. Jag tycker ju i regel inte om att resa så mycket. Jag tycker det är nice att vara hemma, och jag tycker att om man väl ska resa så ska man göra det kanske inte flera gånger varje år och så. Du vet lite, du vet. Det är inget bra mot miljön att flyga och så. Man gör som man vill. Jag tänker inte vara den som tjejmar, men jag har i alla fall inte rest jättemycket. Tycker om att vara hemma. Tycker inte om att åka bort. Tycker inte om att lämna bort hunden. Och hunden ska ju vara hos min mamma. Så det kommer ju såklart bli jättebra, men jag tycker inte om det för det. Men nu tror jag att jag ska plocka in det här i skåpet. Jag skulle vilja snurra det här så att bakgrunden är mina sminkskåp. Problemet med det är att jag tror att ni tycker att det är rörigt. Men nu när jag har en annan kamera, så, vad ska man säga, så tror jag att jag får en mer blurrad bakgrund. Men jag vet inte helt säkert, jag kanske ska testa. Nu när jag ändå behöver möblera om lite för att rensa. Jag får se, men nu ska jag sätta mig lite och svara på lite Instagram och så. Innan jag fortsätter med mitt liv. Jag har lagt en flaska vin på kylning. Eller egentligen den vinflaskan som jag drack ett glas ur igår. Har jag lagt på kylning. Så den ska jag nog öppna om en liten stund. Hur känner du för den planen, har liten? Han har blivit rakad här ju. För att han har varit hos veterinären nyligen då. Och legat på lite djursjukhus. Jag ser det lite naken på magen. Mamma älskar dig, du är jättegullig. Efter att jag slutade vlogga för dagen igår så beställde jag mig en Nutella crepe. Och bara, jag ska njuta av den här lite i soffan nu. Sen ska jag möblera om så att det blir roligt den här dagen på vloggen. För det första så ska jag inte träffa min syster och syskonbarn och det. För de är sjuka. Och jag vill inte träffa dem om de är sjuka. Eftersom vi snart ska åka. Men det deppigaste av alltihop är, igår så släpptes nya uppgifter om den här nya mutationen med pandemin. Och den är inte i Tanzania eller Zanzibar där vi ska nu. Men Tanzania eller Zanzibar, för det är två olika regioner även om Zanzibar hör till Tanzania. Så är det en, de är på watchlisten typ. Alltså det menar med andra ord gul. Det betyder inte officiellt, speciellt inte från Sveriges sida, att det är en officiell waitlist eller att man inte får åka. Men de rekommenderar att man börjar titta på sina planer. Och vi ska åka i inspelande stund, så åker vi om en vecka och en dag. 8 dagar alltså. Och jag har varit jätteledsen hela natten. Och då tänker ni, men det är bara en resa, absolut. Ett, jag är inte typen som ens orkar, vill eller kan planera in stora resor. Jag tycker det är jobbigt. Jag tycker att det är så. Utöver det så har vi spenderat ganska mycket pengar på, alltså vi har spenderat över 10 000 kronor på vaccin. Vi har spenderat ganska mycket över 10 000 kronor på vaccin, visum, badskor. Där är min hund. Vänta, Harley. Och det är så. Bara den saken gör mig jätteledsen. Vad är det? Och bara alla pengar typ för vaccin, visum och sånt. Okej, det är bara pengar tänker någon. Men det är jättemycket pengar. Det är jättemycket pengar för mig, det är jättemycket pengar för er. Och jag tycker att det är jättejobbigt att planera inför en resa. Och så tänker man, jag är inte den som är den. Jag har haft en full respekt för den här pandemin, du vet. Jag är fullvaccinerad. Vi har varit helt inställda på att vi kanske kommer att få avboka vår resa. Men kanske inte en vecka innan.
Vi tänkte väl kanske att, åh, jag blir så ledsen. Vi tänkte kanske att om vi behöver avboka, ja men då kommer vi avboka typ i oktober eller september. Men nej. Och det här är så jävla typiskt och det gör mig skitledsen. Och jag har jobbat så jävla hårt. Jag menar inte att andra människor inte har jobbat hårt. Jag har jobbat inom vården. Jag vet vad sådana saker är. Jag vet att ni säkerligen jobbar hårt. Jag vet att alla mina gamla kollegor i Handels jobbar pisshårt. Men jag kan bara ta mina egna erfarenheter i det. Och jag har jobbat som ett jävla djur den här hösten. Jag tror inte det har undgått någon. Och jag har sett så mycket fram. Jag har bara tuggat på för att vi ska åka utomlands och jag ska få vara helt ledig. Och även om vi bestämmer oss för att göra någonting annat på den här tiden, för att vi har hundvakt, vi har bara det, du vet, att få ihop våra liv, att ha hundvakt. Fredrik är ledig från sitt jobb, vilket inte heller är så lätt. Du vet, allt så. Så jävla deppigt om vi inte kan åka, men jag vill inte fastna i Zanzibar. Det fixar inte jag. Kan jag meddela? Så, jag mår skit. Tack som frågar. Åh! Alltså jag vet, det är bara en jävla resa. Men jag får faktiskt vara jätteledsen över det, om den inte blir av. Alltså jag får vara så ledsen. Och ingenting som någon skriver här nere i kommentarsfältet kan få mig att vara mindre ledsen över det just nu. Jag är ju verkligen en person som oroar mig och stressar upp mig och härjar. Och det gör jag även idag. Okej, nu har jag duschat och om jag ska vara helt ärlig så har jag också gråtit en stund. Alltså jag är ju inte en person, jag är väldigt stresstålig, men jag är ju verkligen inte en person som gillar när saker inte går som de är planerade, förstår du? Har vi bestämt att vi ska göra det här och det här och det här och det här, så kan jag ändra planen lite grann hela tiden. Men när stora saker händer, som det här med resan, det var en jättebig deal för mig att bara boka den här resan. Och ännu mer big deal då för att faktiskt åka liksom. Så nu känns det lite skit, men det känns också lite bättre. För att jag kommer säkert komma iväg, jag hoppas verkligen det. Jag har tvättat håret nu, jag har använt mitt skalpschampo. Jag använder ju det här numera från Dr. Circle, ungefär varannan eller var tredje dusch nu. Och det här är Dr. Circles Scalp DX Scaling Shampoo. Och den här använder jag också dagtid. Det här är Scalp DX Thickening Tonic. Och de här finns på Glow ID, de säljs också tror jag på, ska vi se här om jag kan, nej nu ställde jag upp fel. De säljs också tror jag på Skin City, I will link them down below. Men, nu ska jag göra min hudvårdsrutin lite grann. Och försöka ta mig samman lite, jag kan inte vara, alltså det är en vecka kvar tills vi åker. Och om det är så att vi inte kommer åka, då kommer ni redan veta det. Såklart, det här är Dr. Circles Kombucha Essence. Klappa in, den kommer jag klappa in i flera lager, så jag börjar direkt och lägger på ett lager, låter den sjunka in lite grann, och sen tar jag ett lager till, och sen ett tredje lager, och sen serum. Serumet som jag använder gärna just nu är Royal Vita Propolis 33 Ampull. Ampull är bara ett annat ord för serum, och det är från Dr. Circle. Sen använder jag lite olika, men jag har också krämen i den serien som jag tror att jag kommer använda. Jag köper det nu bara för att jag ska smörja in mig. Men givetvis, eftersom den här videon också är i reklamsamarbete med Itchy, så vill jag prata om Itchy lite till. Alltså jag använder ju Itchy otroligt mycket, den här är ju snart slut, jag har redan tjatat om Itchy ganska mycket i den här videon. Men, den annan stor fördel med Itchy som vi inte har pratat om i den här vloggen än, det är att Itchy har ju ett prenumerationsalternativ. Det betyder att man kan få hem, i vilken intervall man vill, så kan man få hemskickade krämer som kommer på posten då vid liksom, i vilken intervall du vill. Och det är otroligt smidigt, speciellt för en person som har eksem eller psoriasis och så. Så, alltså jag klarar mig inte utan kräm. Om jag inte har kräm hemma i 3 dagar, då är hela jag utblossad som en a lot. Och det är jätteproblemat för mig, för jag får sår, jag får ont, jag kan få infektioner. Alltså jag måste smörja mina eksem, det är inget alternativ. Men Itchy är jättehärlig för alla, som även de som inte har åkommor som jag har med mina atopiska eksem. Den är bara helt fantastisk, så det tycker jag är en stor fördel, att man kan få dem hemskickat med
i en prenumeration. Du kan också köpa dem styckvis. All information om hur du köper dem och så lägger jag i länkarna här nedanför om ni är sugna på att handla. Men så jag ska smörja in hela min kropp, men du vet, det blir lite för mycket naket för den här kanalen. Så jag gör det. Jag ska lägga lite på laddning nu och sen ska jag beställa någon mat och sätta mig i soffan tror jag några timmar. Det blir en väldigt lugn söndag nu. Nu kom min pizza och som på beställning så kom också en sekund. Och nu håller jag på att starta Disney Plus. Så det här är det jag ska göra nu, hörni. Kolla, pappa är Baby Yoda. Så är det. Nu ska jag titta. Jag sitter i våran soffa nu, scrollar lite på TikTok och har tittat på Hawkeye 1,5 avsnitt. Än så länge, I'm not super impressed. Men ärligt talat så var jag inte det med WandaVision. Jag kan inte säga det jävla ordet. WandaVision. Det är just att det är ett W och ett V som inte går att säga snabbt. Jag var inte imponerad med WandaVision eller Loki heller typ. Avsnitt 1-2. Men sen bara... Så jag hoppas på detsamma här. Så ja, det blev en ganska bra söndag ändå, måste jag säga. Jag varit lite så här ledsen från och till, du vet, när någon skriver typ så här: du borde avboka. Eller någon som är jättenegativ. Vissa är jättepositiva, vissa är jättenegativa. Jag fattar helt med resan. Jag är också orolig och ledsen och stressad. Men grejen är det, nu är inte jag helt säker, men jag tror vi kan inte avboka våran resa om det inte är en allmän avrådan. För att vi har inte den typen av avbokningsskydd. Tror jag. Måste kanske kolla det med Fredrik. Men jag vill inte avboka, jag vill åka. I'm sad. Jag är också lite trött nu, det märks att jag varit ledsen och sovit dåligt i natt liksom och stressat över det här. Hej allesammans igen, nu har det gått flera timmar sedan jag gjorde min sista entry. Det är mörkt ute, det är kallt, vi har varit ute precis, jag har tagit på mig min snuggle. Det får bli som det blir, det här blir en jävla deppig vlogg alltså. Håll tummarna för att när ni ser den här vloggen så är jag på väg till Zanzibar, snälla. Okej, tekniskt sett så åker vi nog imorgon. Men alltså, snälla. Håll tummarna för mig och mitt deppigaste jag. Aldrig sparat så mycket pengar till någonting i hela mitt liv och så blir det så här. Det är så jävla typiskt. Jag ska inte gnälla mer nu. Tack för att ni tittade på hela den här vloggen. Glöm för tusan inte bort att gå in och kolla på Itchys produkter. Alltså du kommer inte att bli missnöjd alltså. Bästa grejen. Jag är så himla stolt och glad att jobba tillsammans med Itchy. Superbra produkter. Jag är superimponerad. I think you will really like it as well. Så kika in på det, alla länkar och allting är där nere. Tack Itchy för det här reklamsamarbetet. Och ha det så jättebra nu allihopa. Så hoppas vi att livet blir lite piggare till nästa gång vi ses. Hejdå.